varmt välkommen till dagens IFK-TV. Välkommen hit huvudtränare Daniel Normén. Tackar. Du, ni har haft ett litet mini-break här och varit lediga några dagar. Berätta om det här, den här ledigheten lite. Ja, det var ju landslagsuppehåll, break i ligan, så då passade vi på och gav killarna lite ledigt för att vila kropparna, men kanske framförallt vila huvudet, vila det mentala då. Det behövs alltid, allra helst man är mot slutspurten av säsongen, en lång säsong som vanligt, så det är bra att ha de här dagarna ofta. Och de som behövde lite extra uppgift att jobba med fick det, och andra vilade och skötte det på ett eget professionellt sätt. Så. Vad gjorde spelare och ledare under den här ledigheten? Ja, en del åkte väl, eller många tror jag, åkte till nära och kära, till familjer som man kanske inte hinner träffa så mycket under året, under sommarhalvåret när vi inte har så mycket ledigt. Andra stannade väl kvar här kanske, som har familjer på andra sidan jordklotet. Det är svårt att hinna på 4 dagar där, men så att det var, alla gjorde det de tyckte passade bäst och som funkade deras schema. Så att, men det verkar som att man haft det bra. Bowling hade ni också i måndags. Hur gick det? Bra! Nej, det var kul. Efter träningen där, så efter killarna käkade lunch, hade vi en liten bowling-event. Det var kul. Det var kul att se dem i lite andra miljöer än vad man brukar se dem i. Och vi hade några som var riktigt bra. Vi hade några... Brasilianska laget hade lite problem. Övrigt så... Ja, det var några schyssta scorer. Och det slutade med att målvakterna Onne och Osko tog hem segern då, i de här tvåmannalagstävlingarna. Träningsveckan nu, hur har den sett ut? Det har varit en helt vanlig träningsvecka egentligen. Det är klart, efter ett litet break så startade vi upp lite försiktigt på måndagen. Men sen så, på tisdagen sen, så blåste vi på conditioning-träning och laddade ur ordentligt. Då, så att, ja, för det är ju kroppen här inför det som komma skall. Då. Sen så hade vi onsdagen ledigt. Träna idag, vanlig 2 dagar före match, och imorgon en vanlig dag före matchträning innan vi sticker iväg. Så en full vanlig träningsvecka. Det är väl en uppladdning nu för ja, det, vi är på upploppet av ligaprogrammet. Märks det här bland spelarna? Det har varit väldigt fokuserat tycker jag den här veckan. Alltså, på det sättet så har det märks. Alla vet ju att det ska göras upp nu om positioner och platser och poäng nu i sista rycket här. Så att jag tycker det är väldigt bra fokuserat. Sen tycker jag... Killarna har varit väldigt fokuserade och bra över en längre tid, så alltså det är kanske ingen större skillnad så, men de vet vad som gäller, och de vet att det är mycket står på spel och det är 4 matcher kvar, men de har varit bra på att ta en match i taget, och det är det vi siktar på. Det är lördag som gäller nu och ingenting annat. Apropå lördag då, hur ser skadeläget ut inför för lördagens match? Relativt bra om man ser till antalet. Det är ju Yanga Baliso som är fortfarande är skadad då. Sen fick ju Buvalda stå över senast då, efter att ha fått en liten olycklig boll i huvudet. Så att där är väl, tar vi lite dag för dag. Så här, vi hoppas att han ska kunna vara med, men beslut tas imorgon igen. Okej. Ska upp och spela mot AC Oulu som sagt på lördag klockan 17. Det blir en liten speciell resa den här gången. Berätta om det. Vi ska öluffa, det är kul. Ja, det är en väldigt speciell resa. Vi rymdes ju inte på tåget som vi normalt tar upp dit. Flygbiljetterna var ju alldeles för dyra jämfört med vår vanliga resebudget. Då, så att vi åker skärgårdsvägen via Brände. Så det är buss, eller båt från Hummervik, sen tar vi taxi på Brände, sen är det båt igen innan Perto, vår vanliga busschaufför, möter upp oss i Gustavsta, och då kör vi buss uppåt sen. Så det blir en annorlunda, ganska lång resa då. Men vi har lagt upp den på bästa möjliga sätt, så att vi åker mycket buss dagen före och dagen efter match. Men på matchdag är det egentligen samma mängd buss som vi brukar ha, liksom 2 timmar lite mer då. Så att det är helt okej. Det blir också en matchgenomgång då någonstans mellan Kobbar och Skär, istället för att ha det här på Wiklöf Holding Arena. Ja, nästan. Vi kommer ta det på hotellet i Kokkola faktiskt då, så att då vi ändå kan få ha ett konferensrum då. Vi inte behöva sitta runt laptopen allihopa, det blir tight. Så att, det blir vanliga matchgenomgången som vi alltid har här på VAN. Vi drar, den blir på under resan. Matchen då, alltså lördag 17 mot AC Oulu, en viktig match. Hur går dina tankar inför den matchen? Det vore bra om vi vann den, känner jag spontant. Det är ju
Ja, tittar du tabelläget, alla pratar om det är viktigt och så är det helt klart. Men det är fortfarande bara tre poäng man kan ta. Följande match mot Kotka också tre poäng man kan ta. Kanske lite tråkigt tankesätt om många bygger upp det här som en stor match. Men det är så vi måste ta oss an det. Det är, pressen är mest på Olo tycker jag ändå. Liksom. De är fem efter oss och de känner nog känslan att de måste vinna. Då, liksom. Ett kryss kan vara ett bra resultat för oss. Tre poäng, ett suveränt resultat. Så att, vi kommer ju spela vårt vanliga spel och vi kommer givetvis försöka vinna matchen. Men jag tycker inte det är någon extra press på oss för den här matchen. Utan det avgörs inte nu. Vad tror du om matchbilden då? Jag... tror att det beror lite på, det är svårt att säga nu när man är ny tränare. Kommer de spela som de har gjort mestadels? Kommer de spela annorlunda? Så att det är lite svårscoutat på det sättet. Så det är jättesvårt att måla upp något scenario för hur det ser ut. Vi kommer försöka spela vårt spel givetvis oavsett om de har lite olika uppställningar och sånt. Vi kanske får justera vissa detaljer bara. Men jag tror att det blir ju med tanke på liksom, läget de är i så kommer de säkert vara väldigt aggressiva och trycka på oss en del. Om väderprognosen är som det ser ut just nu, kallt, regnigt och blåsigt, så då kan man ju tänka sig att det blir en klassisk höstmatch med mycket kamp och sådär. Så att det är väl förmodligen lite att förvänta. Just det här med kamp, är det någonting som killarna gillar när det blir så? Jag tycker vi har spelare som absolut står upp i dueller och är bra på det här kampspelet. De föredrar absolut att spela fotboll, men jag tycker många har den ingrediensen i sig också att vi kan hantera en kampmatch, så det är inte du orolig för. AC Oulu alltså på lördag 17.00. Matchen kan också ses här på Wikla Holding Arena med lite gräddstuvad pytt i panna om man vill det. Daniel Norman, tack för pratstunden och ett stort lycka till nu på lördag. Tack så mycket.